Holm, som helst av allt ska alltså då helt själv bara sitta här i mitten av kampen och dra hela showen för sig själv. Men, men jag fick nu ändå komma med, det var helt snällt. Vi börjar med att gratulera Frida för hennes könsoperation. Ingen vet bara åt vilket håll, håll det gick. Sen vill jag säga att det är lite konstigt att roasta dig, Frida. För att man brukar ju roasta sådana som är kända och har talang och meriter och vet du, så här. Jag har faktiskt märkt att, att din stil är ju liksom, du är ju färgat håret rosa. Du är, men du klär dig lite så här, vad ska man säga, vågat helt enkelt. Och det är faktiskt inte, det här måste vi poängtera, att det är inte alla som vågar ha blinda estniska tiggare som stylister. sen ska vi se. Lotta, du får komma in här om du känner att du vill vara min guest artist. Vad guest star heter det? Nej, men jag skrev ju den alla de där. Jag vet, okej. Är det Lotta som har skrivit dem? Ni har fuskat. Vadå? Jag bara, nej. Jag funderar att hur Pernilla mitt har blivit så rolig. Att hon har varit tråkig i 9 månader. Och mitt alltså kommer hon med skämt som man skrattar åt. Det förklarar ju saken, om det är Lotta som har skrivit dem. Ja, lite konsultera. Men jag var, egentligen var jag klar där. Varför har du tagit mina estniska blinda stylister förresten? Nej, inte tog jag dem. Vadå? Haha. Ska du rösta tillbaka? Ja. Det var inte liksom ens planen. Jag vill säga, på rösta brukar man ju alltid ge möjligheten. Ja, sen...